Beautiful summer house by the lake. Okay. Vad är det där? Fågelholk där uppe, ser du det? Längst upp. Jag ska kolla här. So nice. Vackert. Så vackert. Ja, det är fint brygg. Oj. Shit, vad fin. So beautiful. Welcome to Norrland. Häftigt. It's so quiet here. Är det din kusin där? Ah, din farbror. Ah, ja, ja, okej. Okay. Ja, ja. Ja. Han bor ju i mitt travbanan i Skellefteå. Eller då. Alltså, det finns det grodor här. Ja, det är fint för det. Ja, men herregud. De kryper upp på land snart. Ah, okej. Okay. Vad heter de? Grodor. Ja. Grodyngel. Frog in English. Sen kliver de upp på land. De är på gång till det nu. Det är konstigt, de lever i vatten men sen lever de bara på land. Jo. Är det någon som bor där? Det är väl, jag vet inte om det är Bosses. Ha? Jag vet inte om det där är Bosses eller vem det är. Var Lars sommarstugan då? Ja. Den där, ja, bruna? Den du ser första där. Okej. Okay. Är det någon där min, eller? Det är skogen min där uppe. Är det, okej. Okay. Det vet jag. Vill du sova på? Ja, ja. Är det hans bror som bor där eller? Lars bror. Ja. Ja, det är han som har tagit över det. Tagit över. Och Lars? Ja, det är Lars halvbror. De är osams alltså? Nej, det är de inte. Mm. Han klagar. Bara klagar. Han är inte så intresserad, Lars. Va? Han är nog inte så intresserad, tror jag. Okej. Okay. Han har inte haft något jobb tidigare. Han har inte haft något pengar. Herregud. It's so beautiful here. Ladies and gentlemen, and I was the one who ride the scooter all the way here. A four-wheeler, not a scooter, sorry. Jaha, okay. Ja. Bird's house. Mm.
Ska vi komma in och hälsa eller? De äter ju. Ja, men efter då? Ja. Vad sa du? Ska vi komma in där? Nu? Jag vet inte. Ja, snart. Rhubarber. Rhubarbs, yeah. Rhubarb. They make a pie on this. Vi har stora. Sen jag börjar ge dem gödsel för mat. Rhubarber som vuxit i år jättemycket. Vi kan sätta oss på bron där det är varmt och framför. Den här är fin. Jättefint. Öppna och titta. Nej. Vad är det? Ah. Så de eldar här. They will make a fire here. Ja. Okej. Här har vi ett surt. So beautiful. Tjena. Vad äter du fisken? Nej, jag äter inte fisken. Det är bara bacon idag och ägg. Jag har varit bacon och ägg. Jo, jag var så. Jaha, en sån dag. Det var en sån dag. Du har inte frukost. By the lake. Thank you.
En skoter.